Nere. Där nu. Oh, jag fick nästan i huvudet. Fan då. Bygger ett fort bara. Det är en som är i huset närmast mig. Där jag ser han. Jag ska få den. Får han. En är jättelåg i den där nya byggnaden grejen. Ja, han har byggt upp, okej. Okay. Och ja. Ja, jag avrättar den. Skjut ner. Fan, jag tror jag. Han är längst ner, tror jag. En pushar dig, en pushar dig. Ta. Han pushar dig. Bugget. Ja, oh, knocken. Den andra kollar mot dig nu. Bra, han är låg, vi pushar den. Bra. Knockad. En kvar som restar inne i skiten, tror jag. En som är för mig. Okej, sista. Så. Alla. Så, jag fick träckas. Alltså, är det fortfarande buggat så jag inte kan edita? Noll. Jävla kack. Är det någon som hittar armor eller HP? Appreciate. Det finns bandage här borta vid mig. Och en minikill finns också. Jag tror han krypt ut, det gjorde jag. Ja, fan gjorde han det? Ja, det blev nice. Har ni lootat allihopa eller? Ja. Nu tror jag vi har lootat också. Alltså early game är den här assault rifle med sikte, typ den OP-aste vanen som finns, va? När de inte har armor, ja. Har de nej, men de hade armor också, ja. Så jag dör igenom dem. Det är när de inte har materials. De kan inte bygga något. Materials är en OP. Jag måste bara värma upp lite. Jag sköt skitdåligt med snipen. Tur det fick jag en HS i alla fall. Tror det här febern som håller på att förvirra mig. Ska vi gå mot Moisty och fixa full materials bara och ta alla kistor på vägen? Låt oss vänta i det. Building edit V. Back. Shooter Camper. Good. Shooter God. Edit Christa, V. Kolla på mig. Jävla skit alltså. Kolla på mig. Det här är din dansstil, Christa. Åh! Oh. Det är en kista. Pax! Jaha, du har impuls. Jag tar den andra kistan. Ifall det är någon. Det är alltid en kista där uppe, det är fan helt sjukt. Det är en till vänster också, tror jag, vid lastbilen. Jag sitter fast. Alltså, all den här looten ramlar alltid ner så jobbigt igår. Mm, jag vet också, så fastnar jag på en jävla... Ja, det här är uppe i träden. Nu tar vi alla träd. Är de här som är sjukt mycket i träden? Mm. Alla mina settings har resettats. Sådana som har tagit bort. Och jag kan inte byta dem till något annat. What? Vilken är vanlig knappen för edit? Nej, inte 100 träd. Jag, eller? Eller alltså F1 till F5 är ju vanliga. Yeah. Eller jag har edit, ja det är G, exakt. Han tänkte helt annorlunda. Oj. Ja, okej. Och nu är det G för mig med. Men, ja. Min vanliga G-knapp är att bygga en vanlig vägg. Okej. Men jag kan både edita och bygga den på G. Jo, men vanlig shotgun här. Vendor, please. Fuck you. Fuck you då, Vendor. Lol, cirkeln är på oss igen. What the fuck? En free win ifall vi fixar 9-9 i wood. Det är bara för shooter god det här. Shooter good. Yeah, det ger oss lite tur. Vi får alltid vi cirkeln alltid i cirkeln. Långt ifrån det går. Börjar man i Lucky Landing då är det Acres högst upp. Mm. Hej, vad är det här? Åh, oh, campfire. Nice. Jag har också en... Just, jag har ju fan en campfire. Vad kan jag få en vanlig shotgun? Jag vill inte ha den här jävla auto-shotgun. Sug kuk. Vad är det bränt för? Den är nybyggd eller? Jävla crabben där borta.
Den är alltid där. Det är ju tre stycken djur i varsitt hörn typ. Ja, jag vet, jag har sett alla utom den. Han hade en kista där på sagan. Det lyste i alla fall. Ja, kista där. Ja, shit, långt ifrån vi var här varandra. Ja, det är du som skit. Hej! Medkit, den tar fan upp istället för auto, eller den där som du tyckte var bra i early. Är någon fan vart här, för kistan är lutad. Träd kvar. Finns en kar här och någon? Allt för right. Pump som använder det. Här finns en pump på mig. Ah, den ska jag ta. De ökar ju ammo drop rates och sånt i hus och typ vapenspawn utanför kister. Kanske det är för serv. Det var ju lugnt de sju första timmarna jag körde. Ah, vad är det där? Vad är det för blott item? Är det en pott? Ja, det är en pott, 319. Tror jag, eller? Är det en pott? Nej, det var inte vant ens. Remotes. Mer träd. Ja, det är den där träden som ger sjukt mycket. Ja. Stora tjocka. Det här är ju de som har 300 HP är ändå 60. Oh my god, 132 ved. Jag är capad när som helst. Jag tror det blir Fatal Fields där vi började. Varför slutar man röra sig när man trycker allt? Jag tycker det är skitdåligt att man kan fortsätta röra sig medan man har inventory uppe. Det är för att dåliga spelare ska kunna ha en chans också mot bra spelare. Åh, en lilla sniper. Nej, jag vet inte. Här finns det skott till Heavy. Heavy. Jaha. Sniper. Åh, Care Package här för fan. Fixa en remote rocket och vinna game instant. Den ligger här bakom. Går upp här ifall det är någon som har tagit den. Nej, den är här. Den är här. Ge mig! Åh, oh, shotgun. Åh, oh, det är en bygga husgrej. Den tar jag också. Bra, där är två. Det är skit op, ja. De är jätteopiga när man ska pusha, eller när det blir building fight för high ground. Det är så jävla broken. Vi borde bygga något här uppe, 260 på kullen. Och bara scout efter folk. Är det någon som mycket AR-ramma eller? För jag bara 100. 273. Du kan få över mig. Ain't got shit. Ja, två kister. Alltså va? Och en till pott, okej. Okay. Ja, bra. Bra. Fan, är det där? Oh, shit. Vad är det där för sten? Aldrig sett den här stenen. Den gör full... Vi går till sten direkt. Ja, det är en jävla hemlig sten. Vi tar den. Man kan se att vi bara var till en fight och spela game. Shooter good brings us luck and good fortune. Kan du droppa lite här, ammo eller? Här ja, jag droppar. Vi bygger fortet här fan. Slå sönder sten och bygger runt här. Bygget jäget. Ja, folkväst under till. Okej. Okay. En snubbe helt öppet. Skjuter vi sniper på han då? Ja, jag ser den. Satt ett fort. Okej, okay, han fick skjuta. Han själv eller?
Vart var han? West sa ni? Han är i tornet. Ja, där. Vi kan skjuta ner tornet ifall vi bara matar. Ska vi göra det? Ja, vänta. Så bara upp. Okej. Han ska öppna en dörr nere. Ja, oh, han är där nere nu. Okej. Vi skjuter ner den helt. Han gick ut. Ja, vi skjuter ner den helt. Jag skjuter med heavy bara för att spara ammo. Ja, han pickar. Ja, jag träffade flera gånger. Han har ingen armor kvar typ. Ja, oh, okej. Okay. Ner med den nu. Någon skjuter mot oss. Oh, annan, okej, okay, från höger, från 315. Någon skjuter. 315, öppet. Tre personer, fyra personer. Ja, där. Det är fan bara 70 skott kvar nu. Okej, okay, vi sparar den bara. Vi får ta close combat fighter istället. Bygger upp fortet högre. Åh, oh, knocken! Knocken 312. Skjuts under väggen där, 312. Den mittersta var han i. Okej, vi kanske borde spara honom då. Måste in. Ja, vi pushar bakom oss. Pusha ett skjut. Ja, men pusha in här bara. Åh jävlar, flyger. Jag tror det är bara de kvar, det är bara de två skotten kvar. Mm. Ja, det är det. Men vi bygger in oss i mitten här bara så vinner vi. Easy game. En, okej, okay, han dog. Det är bara de kvar. Då är det fyra personer kvar. Det är två från varje skott, tror jag. Mm. Bygger upp här. Jag försöker skjuta ner. Åh, oh, shit. Åh, oh, jag träffade han som fan. Oh, jag har träffat skitmånga! Oh my god! Vart det? Okej, där. Bara HS han också. Alltså, han dock brinner genom armor just nu. Borde egentligen push. Nej, bakom oss! Här! Vart? Knockan. Okej, han är här. Det är bra. Död. Det är jag kvar. Och jag HS'en igen. Vem av dem? Det är... Längst han till vänster eller? Okej. Shooter good under push, let's go. Jag hänger med grabben, jag hänger med. Alltså jag bränner deras armor, hur mycket armor har de? Shooter good, nu kör vi. Han har OS, nej. Är det någon som kan komma tillbaka dessa? Åh, oh, OS'en till! Är det någon som kan komma tillbaka dessa? Chilla. Men vi går för pushen. En till knockad, en vagn kvar. Han till vänster, han till vänster. Nej, det är två kvar va? Nej, det är bara en kvar. Eller han är ovanför vänster. Dig. Han är ovanför dig. En ovanför. Han är inne. I mig. Gud, gud. Han dör av falling. Okej, okay, nevermind, händer nere. Noll kills, yes! Five!